Ja, det gör du. Ready? Stand by. Av höger. Ja. Shoot, you ready? Ja. Stand by. Ja. Ja. Det är 2 hit to move, 2 2 2 2. Ja, precis. Ja, ready. Stand by. Oh, shooter ready? Yes. Stand by. Load, show clear. 14 tycker jag då. En bra skjuta. Du kan plocka det. Tack. Bra jobbat, Jocke. Tack. Man ska ta det runt på pion. Ja. Hej, Lu. Our shooter ready. Ja. Stand by.
Jag vet inte om det var svårt att gå upp i vikt. Det jag hoppas. Jag går inte upp i vikt när jag äter. Oh, no, it's your clear. Nio. Du sköt ju bra när du träffade. Ja, då tog de rätt, ja. Ja. Skjut och ready, nu är jag blind. Skjut och ready. Ja. Stand by. Unload and show clear. Den är redo. Ja. Stand by. Du är glas. Vänta, jag ska göra flaggan här först. Ja. Nu är 70-66 vänner. Postmatch interview. Postage interview. Ja. Omöjligt att se vad det tar. Skjut på samma ställe som det tar nästa skott så tar det inte. Fan, det är underbart, eller hur? Ja, det är fan life. Vad blev det? Ja, samma igen. Det där var tiden. Ja. Nu ska skjuta en redo. Jajamän. Ja. Stand by.
Bra Jocke! Unload, okay. Grattis!